Itseasiassa mulla on 2 minuuttia aika. Nice. Siis kuka sanoi sulle, että tulee avaa tänne? No se meidän ryhmästä, se joka on vähän niinku vetäystä. Mä annan, yes. Kenen sit? Moron, Adelin. Moron, Adelin! Katsi teidän, piin, lepo. Prosta leide. Ensimmäinen, andra leide, toinen, on tredje leide, kolmas. Kalusto käteen, ota. Ampuma kuntoon! Nyt tuntuu ihan hyvältä, että meillä on hyvä tiimihenki, ainakin välillä. No, se varmaan paranee, kun oppii tuntee enemmän. Kuitenkin me tullaan olemaan ainakin siihen, no, me kaikki tulee olemaan siihen ainakin nyt seuraavat 6 viikkoa yhdessä. Sen jälkeen siitä lähtee jotkut rukkiin, jotkut lähtee eri puolelle erikoisaukkiin tai niinku niihin, ja sitten loput jää auki kakkoseen tänne. Meillä on hyvät kouluttajat ja me opitaan kunnolla, ja sit me ollaan yleensä välillä yritetään olla särmiä. Helgen hade vi älgjakt, inte på älgjaktspremiären. Och så var vi ledig 3 på torsdag och fridag, och så var jag mest hem bara. Var med Ella, flickvännen på torsdag och lite på fridag. Och så. Resten är nog bara varit här. Så får vi på Strätta och vi var 3 dagar bara. Och vi får med bara sitta ute i skogen, får till något helt nytt ställe som vi hade sittna för. Det är på bara. Paus på plats. Strätan då, så stridsövning 1 heter det själva lägret som, då, som vi jobbar på. Så jag hade som ett skilt avskilt läger för Sanina. Har du korv med? Lönnkrog. Korv? Ja. Min uppgift på lägret var att jag skulle vara gruppledare. Är du som är gruppchef, så är du som ansvarar att det här kommer i tidig skick. Så du säger till exempel att ni 2 får fixa maskeringsnäten. Ni 4 spänner upp tältet. Och sen så står ni med den här i handen hela tiden. Och där har du helt enkelt, så du ser inre ordningen. Min uppgift var att jag skulle hålla reda på min grupp, mitt schack. Och kommendera dem till att göra. Så att vi ska fungera som en hel fungerande grupp tillsammans. När vi kommer till en plats, ni har allt tavara på bilen. Så från det att bilen stannar så halvtimme ska det vara rök från pipan och ljus från fönstret. När man nu sätter upp ett sånt jävla tält 10 gånger så inte förstår man ju alls vad fan man håller på med. Man lär ju sig att sätta upp det och vad saker hör till, men sen när det blir krig så inte har man någon aning på hur man ska reagera och vem som köttar vad. Vad ska vi ha det här? Vi hade nog så jävla gunafajen där som bara gömde sig bakom några träd. Sen inte vet jag, det var nu lite yrande kanske. Kanske Rikon borde ha tagit lite sån här större roll och skriker till. Vad i helvete är det här? Bra, nu springer ni. Ni springer och hittar nästa tavla. Jag fick ta den lugnt och det börjar bli värre. Försvinn bara. Far efter mig ta vara. Pass på att du dricker så faller alla av huvudet. Det var bekvämt på det sättet just att jag behöver inte anstränga mig så mycket själv när man typ la upp tält och sådär. Vilket som vi gjorde ganska många gånger. Jag tror nog jag skulle kunna passa som US-are. Men fast ändå inte. De har så mycket dagar. Den där ska vi... Vad är det med 7 och 6? 7, alltså de ska vara sådär som de är. Så nu är vi färdiga, men... Ja. Finns det någon mer? I så fall är vi valmiga. När ni rådar in tavarna, så i sitt gör lagsöns bara ser ut som en joja. Ni hade kaminröjren här, mitt i ingången, så har ni nästan trampat på och förstörd. Ni hade en bår mitt i vägen. Och sen när ni ska... Just här är det fruktansvärt bråttom. Och alla de här jordkilarna, så bara kastar ni på med dem. Så
ska vara i natten skulle ni aldrig ha hittat någon på nytt eller vintern. Men försök få lite organisation i er fast den är jättebra. När vi kom dit till den här området där vi skulle spränga så det var ännu inte så nervöst, lite som de nyårsraketer inte den. Och sen fick vi se ett sån där liten grej. Så satt vi det in i en låda och det var 1 gram sprängämne. Och av det där 1 grammet så förstördes hela lådan. Till det där ena trädet behövde vi 1300 gram. Okej, om 1 gram gjorde det där, så vad kan du 1300 gram göra? Så då började det nog bli lite nervöst. Men direkt efter första sprängningarna så märkte jag att okej, men det var ju inte så farligt ändå. Att... Hey, akta kabeln där, Koskela. Vi hade ju haft en sån här teoretisk kurs innan vi får lite senare än alla andra på det här lägret för att vi skulle hinna ha teorilektioner så att vi skulle lära oss räkna ut hur mycket vi ska använda för att liksom fälla ett träd, flytta en sten, ta bort en stubb eller någonting. Och allt det här gick på finska så det var nog ganska svårt, men när man hjälpte så åt så märkte man att det var nog ändå inte så svårt, bara man förstår vad det betyder det som står där. Pyrhönen, har du mätt det här nu? Mätt vilken? Ska du mäta det här gula? Ja, det är ungefär 20 meter. 20, ja. Alltså jag siktar på den här underofficerskolan. RUK som är i Fredrikshamn, den är helt finsk, så det är ett litet problem där. Så jag har lite satt det åt sidan, men jag har sagt mitt intresse till min plutonutbildare och enhetschefen och så här, så de vet nog om det. Det här är en tredje pluton ska ta emot ett anfall mot från det här första pluton här i våra egna ställningar som vi har hållit på dona hela det här lägret. Så förbannat tråkigt. Nu har vi fått sova bra ändå. Ja, fan. Bättre än på Mullibordellet. Ja. Jag sov det i alla fall. Nu har man sover i vaktpost. Vi skulle ju försvar. Ja, nu är det försvarsövning. Vi skulle ligga och försvara och de här hade skulle anfalla. Och Max och jag var ju som utposterat och långt på förhand säkert en och en halv timme för att få till vaktpost in i någon. Ligg där, till få till egen potter. Och ingen sa något mer. Vi skulle bara få tid. Så vi får några direktiv eller någonting desto vidare. Så får nog tid, vi tar läxt och riktigt som tar lugnt. Och mitt i allt kommer att köra en pass in där. Och Rona funderade här, nu var det här så kallade fienden heter att visste vi om vi skulle få skjuta eller vad vi skulle göra. Och sen kom köraren och så stannade mitt framför oss och såg vi någon in i luckorna eller var det som hoppade ut. Så vi låg nog där och väntade och skulle ha på tema. Vad händer här? Nå, här var här vi funderade. Ja, där är vagnchefen i vagnarna till exempel som ni kan skjuta huvudet av. Ska jag skjuta? Vad fan tror ni om den här fienden rakt framför er? Förstår man ju om man skulle göra det tajt. Eller man vågar skjuta eller tajt. Det var någon annan där på plats. Så tänkte man, den var väl surt om man skjuter när jag är onöd. Vi kör bara skjuta. Vi tar tågen en längd förrän laden var ute. Då laden var ute så var vi utan skott ungefär. Jag vet inte, det anfallet riktigt började på allvar. Så vi låg nu nästan hela anfallet. Vi har skottat på bara. Jag vet inte som desto mer med att skottet var slut. Så vad fan ska man göra då? Kom det ju bara far runt oss då. Så nu tog vi en längd förrän det låter brejver och så. Och kör upp mot det här kompisen var så. Vi ligger och spelar dö. Att vi blir träffade utav granater. Så hela tredje gruppen dog. Ingen jävla. Vi har lärt oss att röra oss framåt och bakåt, men sen när det ska röra oss på oss åt sidan och överallt så sen är folk helt att vart ska jag få, hur ska jag få? Va? Kör du på oss? Ja, jag sa. Men jag kände inte, varför är det så här malingar?
jag skulle inte vilja ha sån där i ansiktet. Hyi. Ja, de sa nog att vår pluton var typ den bästa. Ja, det var ganska roligt. Alla från vår egen pluton tyckte att det skedde sig helt totalt liksom. Men de sa, den där kocken sa att det var vår pluton som gjorde bäst. Men fråga inte mig varför liksom. Jag har ingen aning varför vi skulle ha gjort något annars bäst i det. Dahl som fungerar där som kontaktman till vägen, så han fungerar ytterligare. Min enda uppgift var att liksom följa vägen. Sen skulle jag liksom visa vart vägen gick, så det är ganska, det är inte så jättesvår uppgift. Ja, sist det kändes helt, nog helt roligt att ibland få beröm här i den här firman också. Att det är ganska harmlöst herko helt på riktigt att man får beröm här. Men ganska ofta är det nog bara spacka när man tar emot och står där, ja. Alltså, här är en kamin, en lykta och så sen ett, det här är helt basic golv, gjort av gräs. Det fungerar så då att en timme så är det en som vaktar och sen väcker man honom nästa som står i tur och så sen fyller han, så är det han som sköter den uppgiften. Nu gör jag så här att jag tar två första kippen i timmarna. Låter det rättvist? Jo. Okej. Okay. Och så sen har Särme Bevkom Showman från 00 till 01. 01 till 02 har Häggman. Och så tänkte jag att Finnes, du får sova lite då så att du får 2 till 3. Sen Heinonen 3 till 4. Skorin 4 till 5. Och Boyer som överenskommet får 5 till 6. Låter det bra? Ja. Jo. Han mutar mig hela tiden eftersom jag är gruppchef. Ja, man måste ju få den bästa kippen av våren. Ja. Och vad mutar du med? Nå, choko eller ja. Pengar eller... Det är nog allt så. Jag hittade hans hörselskydd bland annat och gav honom vässa papper. Då kan jag det här. Heinonen var jättebussig och så sen han fixade, vad heter det, en slags soffa av borarna och massa filter och så här, så det blir jättemysigt. Så. Mm. Ja, vissa gruppchef. Han är helt sjukt bra, på riktigt. Ja. Jag och Heinonen satt där ute igår, bara typ på gåna. Och så, med detta så, när vi har kippina och vi skulle lägga i ved hela tiden. Så han fixade, för vi orkar inte. Ja, alltså, största delen när någonting bra hänt så var det Skorin. Nu han är nog så att den här brigadens mest särmefaja på det sättet att han inte... Han tog nog liksom åt sig varenda en nacke som kom emot där. Ingen skillnad vid vad man skulle bära och sånt, så var han där först och främst och ville göra det. Kulle. Nu men inte det något. Vi fortsätter imorgon. Godnatt på er. Godnatt. Vi ska bygga ett så bra plats där på 20 minuter att man kan bra komma borrarna in och ut. Med patienter och det ena och det andra. Nå, Riki som gruppchef placerade vårt tält så att ingången skulle vara perfekt. Men så hade vi exempel, vi hade när vi får ut här, så hade vi ett träd riktigt. Alltså, nu seriöst, alltså det var här så här. Så här stod, hade vi ett träd och det var kanske så där så. Men kamouflagen var bra. Ja, det var det enda bra som vår utbildare sa. Jag vet inte, det bara skett sig. Nej, men jag trodde ju inte att vi skulle sova där. Det var vi hade riggat upp tält hela dagen och så tänkte jag att det här var bara typ... Vi skulle få upp det på 20 minuter för en gångs skull då, så hamnade vi att sova där ändå. Så. Jag har 15 minuter kvar. Vad händer sen? Sen stämmer jag nog här med dig. Till och med fjärilarna har vi kommit. Thank you.
vapnet i det militära. Väckning. Väckning. Gruppchefen blir en direktiv för morgonens lopp. Ja. Så. Klockan är sex. Och vad är, jag vet inte. Alltså, det blir gröt och ja. Barkbröd. Ja. Det är 29:e. 29:e i nionde. Så man kan berätta åt oss vad är dagens Pokémon. Eller om det inte gäller. Dagens Pokémon är Diglett. Gruppchefen ger tidskrav. Så, igen. Nej, ni gör precis som ni vill. Ja, nu. Låter bra. Nej, egentligen ska ni nog måste gå upp nu. Ja. Nej. Alla är, ja, no. Det är också personlig vård. Eller vad? Och alla fyller på vattenflaskor och så vidare. Nå, åtminstone fyller alla på vattenflaskor. Man måste dricka. Det svåraste med att vara gruppchef på säkert det där att typ man fick inte de grupperna att göra vad man ville då. Men det var just på grund av att man inte använde tillräckligt mycket röst. Varför det? Ingen vaknar. Jag har ingen makt här nu. Visst har det. Alltså, jag vet inte. Men bara sover. Du sa ju att, att alla kan göra vad de vill. Ja, det så. Gör alla faktiskt så. Om han vill så kan han vara sin chef. Kanske lite för sen spelar vink att han vill lite yra och härja och sen. Men han tog det ganska fint och det blev nog roligt. Kom igen nu då! 40 minuter på oss att ha grejerna i skick. Jag är färdig nu. Shoman hade fått sova hela natten. Och sen nästa morgon så hade han problem med att stiga upp. Han kom sig inte upp och han låg och sov, tror jag, 10-15 minuter extra. Och det var ju lite så här, medan allihopa började ta ner tältet så låg han kvar och sov där inne. Så det var ett exempel på hur mycket han gav det där lägret. Det är bättre att vara uppe i tid. Så får man mer ut av dagen. Jag behöver komma upp. Ja. Va? 45 ska vara kvar. 5 minuter, sen börjar vi i cykel. Där är min officiella morgon. Nu är jag liksom vaken. Börjar med Red Bull och lite koffeinbilder. Tänkte på en cig som man har fått nikotin för lite stund. Okej, andra gruppen. Vi börjar vara färdiga. Nej. Va? Nej. Inte. Okay. Nej, det är nu. 10 minuter. Jag är färdig. Sävän. No niin, ja klockan är 17 före. Bra hinna man gå ner lite på morgonen. Joo. Vacker moment i krigarens liv att få en liten paus. Äta lite. Tack. Namn. Bra, är du färdig? Vad ni kommer att göra till nästa att ni kommer att komma irti. Det betyder bara att ni ska råda allt tavara hit på 15 minuter. Sen när ni har gjort det så då blir vi plocka tavara och lägga i snygg och genus. Har ni frågor? Klockan är nu 12 minuter över 8. Och ni har 15 minuter på er. Irti! Ett, två, tre. No.
men ni får hoppa. Hur går det för henne? Vad sa ni? Hur går det? Bra. Riktigt bra. Det är i en och en halv timme. 288 dagar på julen. Va? Nej, 288 dagar kvar. Var? Bara. Mä menen kohta. Mä otan nyt tän lattian märän, sit mä menen vessaan. Mä kuitenkin voin se vessa vaikka siivota monta kertaa viikonloppuna. Tarkka tyttö. Dome tarkka. Tarkkoja. Pitää olla puhasta, ettei me hukuta aina pölyyn täällä. Hei, Hildeen, otetaanko vakio nyt? Joo, niin tehdään, että se varjataan. Nää, men. Niin voi kans kautta juuri. Joo. Bra. Det är ganska roligt att när alla andra går, jag ska, jag är här. Blir du kvar? Jo, jag är inte sur på veckoslutet. Frivilligt. Frivilligt? Aha. Varför är du frivilligt? Jag vill studera på proven. På nästa vecka vi har fyra prov. Så. Otetaan mitä? Vi måste läsa på något prov idag för alla fick underkänt i sitt prov. Amfibieskolan så har nu varit sådär mycket läsning och så här. Det är alltid på finska här så jag förstår ingenting. Mm. Mm, därför är det skett sig och det kommer skita sig igen. Efter dagens prov och sådär så tror man att, det där blir nog helt hit till auken. Att det blir nog säkert bara två vinklar. Att det verkar lite svårt att komma dit till rockerna. Om man inte blir vald så då är man sen här och får vara ändå gruppchef och det där. Sen när de här nya rekryterna kommer i januari hit. Att det ser jag fram emot att, det där, att få liksom uppleva de här så att säga, gamla minnen. Att komma man själv ihåg hur det var att, den första dagen och hur det var som rekryt. Och allt var nytt och spännande. Och det är nog lite win-win situation. Att nu är det ju det är fint att säga efter att jag var nu i rookien och sådär med det där. Men jag ser nog positivt på båda möjligheterna. Det spelar inte, egentligen så stor roll. Immonen. Duschen möjligtvis. Immonen. Jag försökte ringa honom men han svarade inte. Ja, det sägs att han borde varit här igår men jag vet inte. Borde ha kommit igår. Men då vet jag inte vad han är. Det blir en loppecka eller? Några extra dagar kan det komma om man är borta. Mm, jag vet inte, jag har aldrig kommit för sen. Så. Men det är nog en hel del. En stor show blir det nog aldrig. Nu ska jag njuta av att vara motivempa. Motivempa var det? Ja, för jag orkar inte vara i skogen. Så jag fick BUT. Befriad från tung... Nej, befriad från utetjänst. Ja. Vad är dina stugkompisar tyckte om saker? De är också motivempa. Kyllä. Hän on också motivoitu, som är där. Jag är inte motivoitu. Det är inte min sak alls. Klia dig fingrarna. Jo, kyllä. Jag skulle vilja vara dit i skogen. Tiden skulle vara snabbare. Ja, nyt det är jag. Jävlar aldrig. Tiden skulle gå så mycket snabbare om Immonen var här. Är det så? Ja. Varför går det snabbare när han är här? Han är så där rolig. Han är en bra kille. Baloo. Jag trodde inte jag skulle hitta någon bra, så bra vän som jag gjorde med Immonen här på lumpen. Men det visade sig att jag var fel. Jalkan är där borta. Vi har fått bra konnektion, kontakt med varandra och man förstår varandra. Vi är från Stockholm så vi förstår varandra lite bättre än varandra. För Stockholm och Dragsvik, det är inte liksom
Det är inte samma sak. Jag har sa att jag måste skicka befriadehjälparna dit. Okay. Saker som händer i Stockholm händer inte här och saker som händer här händer inte i Stockholm, så vi förstår varandra lite bättre och när vi blir arga på folk så förstår vi varför vi blir arga. Nyberg. Nyberg. Nacken upp. Vad? Vadå? Jalkanen sa att alla som är bete ute ska gå och ställa första lektion, första och andra lektionssalen. Nej, gå och fråga. Han trodde jag var bete ute. Jag bara, nej, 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 det är en annan kille i min stuga som är bete ute. Invånens resa i Sverige. Alltså, jag vet inte så mycket om den. För alltså, han var väldigt hemlighetsfull. Men han hade någonting med någon rättegång att göra. Men det var ingenting grovt och så. Det var någon, någonting bara så här. Åka i bil utan körkort eller vad det var. Jag kommer inte ihåg vad det var. Så får se om han kommer idag på kvällen. Men jag har en känsla av att han inte kommer komma tillbaka. Alltså. Jag vet inte, jag har bara en sån där känsla. Jag saknar honom, jag vill att han ska komma tillbaka. Nu kan vi köra då två höger om så länge tills vi får den här linjen fast. Och sen när vi har den så då kommenderar du på nytt att rosmannen linjen fast.